Idag är det ingen vanlig dag, för det är Peters födelsedag. Så jag ska upp och göra lite överraskning. Shh, han sover. Kommer jag filma lite när Peter fyller år idag och jag ska göra en frukost till honom på sängen. Så att nu kommer jag plocka fram lite grejer och gå in och fira honom lite. Vi ses. Avsluta med lite blåbär. Sådär ja, nu är det jordgubbar. Kiwi, den gula, vit choklad. Härliga vindruvor från Australien. Och så till slut små blåbär. Så att nu ska jag gå in och väcka honom och hoppas att han inte har hört mig. Birthday to Peter today with some fresh fruit and prosecco. Yeah. Åh, jag glömde lite mer choklad måste vi ha på. Nu är det klart. Nu går vi in. Då var det dags. Nu ska vi se hur jag ska få med mig det här utan att det ska gå åt skogen. Och vi tar de där. Och den. Där. Och hur ska jag få till den här då? Tur man har jobbat som servitris i sina dagar. Nu gäller det. Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Hurra för PJ, min bästa. Hurra, hurra, hipp, hipp, hurra, hurra, hurra. Hej! God morgon, älskling! God morgon! Hur är det? Jag ska vara så här varje morgon så kommer jag att leva till 100 år, men okej då? Ja, vad tycker du om det här då? Ja! Jag har lagt med lite av mina favoriter också. Ser du det? Maltiser. Jag ser det lite hälsokost med, så jag ser det. Gott! Men ser det mysigt? Så tar jag snabbt först. Ja. De är goda. Och sen har vi lite god bubbel här. Så att, Ja, här blir man uppskrämd på morgonen med. Jag tror inte att du tycker det här är helt fel faktiskt. Så många år som jag har jobbat som servitris och restaurangchef och dylikt, så tycker jag fortfarande att det är lika obehagligt att öppna de här korkarna. För man vet aldrig vad de bär hem. Så att jag tar lite åt det här hållet då. Ska vi se om vi får betala ett nytt tak eller inte då? Ja, jag riktar den lite mot utgången där tror jag. Och jag hatar det här. Ska jag hjälpa dig? Nej, men jag tror inte att den kommer så där. Vänta, gör så här. Jag vill ha en slurk. Jaha, innan det tar slut menar jag. Håll in där nu. Nu kör vi. Nu åker vi. Det är söndag bara en dag i veckan.
bra. Right. Wow. Skål på er, dalmasar, stockholmare, Västerås och alla möjliga människor, vänner, bekanta och familj. Tack så mycket. Skål. Skål. Får se den här dagen slutar, om den börjar så här. Nu kör vi på. Nu kör vi, nu får inte ni vara med längre. Hej då. Hej då. Ja, mina vänner, att det här var fake. För att jag sover alltid längre än min kära P. Så att vi fick spela in det här i efterhand. Så att det var han som vaknade först. Jag fick gå och säga, gå och lägg dig igen nu. För jag ska göra en födelsedagsfilm. Ja. Är det okej att du går och lägger dig nu? Det är helt okej, för jag ligger ner, okej? Ja. Så att, fake. Men det går ju bra på bild. Men jag erkänner i alla fall mina misstag. Kram på er.